Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag har hittat en till klinikadventskalender. Jag fick ju den första klinikadventskalendern skickad till mig innan den släpptes ifrån presskontakten som sköter klinik i Sverige. Och sen dök den här upp. Och det här är, den är större och jag tror dyrare. Så jag vet inte skillnaden. Jag vet inte om de inte visste att det fanns. Jag vet ingenting, varför ingenting. Jag vet ingenting, okej. Men vi ska öppna 24 days of klinik. Och om ni inte har sett mig öppna kliniks förra adventskalender, så rekommenderar jag att göra det. För det finns som sagt 2 stycken i år. Så se till att ni köper rätt om ni ska köpa. De här typer av marknadskalendrarna, eller marknad, vad heter det, märkeskalendrarna, de är ju oftast bäst för människor som ett, redan älskar märket, eller två, verkligen vill testa märket och inte riktigt vet var de ska börja. Och jag vet inte riktigt vad jag ska säga, den här kalendern är jättefin verkligen. Supersöt, mycket finare och så här sturdy än den andra, trots att den andra också var väldigt fin. Så I'm excited, alltså jag gillar klinik. Jag tycker att det är ett trevligt märke. Så I'm excited, men som sagt, vill jag höra mer om klinik, för det gick igenom alltid ganska mycket där då, så finns det en video till. Och glöm inte bort att prenumerera, jag öppnar upp till 100 stycken skönhetsadventskalendrar på min kanal i år. Och det är so much fun, och du vill inte missa det. Så, låt oss börja med lucka nummer 1. Nej, och så stoppar vi tillbaka dem åt andra hållet då. I lucka nummer 1 så har vi fått deras Moisture Surge kräm. Och den här är 15 ml, som andra ord en halvstorlek. Moisture Surge är en gelkräm som är superåterfuktande och otroligt, otroligt snäll på huden. Superbra produkt, tycker jättemycket om den. I'm excited. De här är ju också, vad ska man säga, de är doftfria. Sen doftar alla lite ändå, men de är inte, det är liksom ingen tillsatt doft i dem, vilket jag uppskattar otroligt mycket. Och de här är jättehärliga, lugnande, återfuktande, super nice. 15 ml är nice. Den här kalendern kostar ganska mycket pengar, men om man jämför med de andra märkeskalendrarna så är den faktiskt ganska billig. Så I'm quite excited about it. Lucka nummer 2. Det är i alla fall inte massa extra skräp här i, det gillar jag. I lucka nummer 2 så har vi fått Even Better Clinical är serien, deras Radical Dark Spot Corrector. Den här har jag inte testat. Jag har ju inte direkt problem med pigmentering överlag. Jag har lite pigmentering typ på min mustasch och så, men inga mängder, så jag har inte testat den här. Men spännande, det här är alltså en produkt som ska hjälpa till mot superpigmentering, pigmentering, minskar och korrigerar och förebygger pigmentförändringar. Superspännande. Pigmentförändringar är ju oftast gamla skador som kan ha skett för ganska länge sedan. Så jag förväntar mig att jag ska få en del pigmentering när jag blir lite äldre, för att jag har inte alltid skött mitt solskydd och sånt det bästa. Men superspännande. Det här är också hur många milliliter. 10 milliliter. Vad glad jag blir, eftersom inte jag tittar på innehållet innan, för att jag vill att det ska bli en surprise, så köper jag ibland samma kalender. Och det här är liksom, det här är inte samma som jag har öppnat tidigare år. I lucka nummer 3, en av mina favoritklinikprodukter. Det här är Take the Day Off Balm Cleansing, eller Cleansing Balm. Och det här är en ganska schysst storlek, bra resestorlek. Den här kan bli bra när vi åker till Zanzibar. 30 ml, det här är alltså en första stegsrengöring. Man tar lite av cleansing balmet, masserar in över sminket, sköljer av och tvättar ansiktet som vanligt. Och det är så himla bra. Super sorbet och härligt, så att det lämnar inte som en oljig eller fet yta på huden. Supertrevligt, gud. 2 av mina favoritprodukter och en helt ny. I'm very excited. Det blev helt vansinnigt varmt här inne nu, så om jag börjar svettas nu så får ni ursäkta det. Vi har, vi fortsätter, det här är en fullstorlek och också en av mina favoritprodukter. Det här är All About Eyes Rich. Den här kalendern är redan mycket, mycket bättre än den andra. Inte för den andra var dålig, men det här är en fullstorlek på All About Eyes. Och det här är rich-varianten, som är, jag måste typ blotta lite i pannan för att jag svettas ju ihjäl. Men det här är typ en super återfuktande ögonkräm som passar perfekt om du är puffig eller behöver lugna ögonområdet mycket. Sitter också jättefin under smink och passar perfekt nu på vintern. Så det här är onekligen kanon. Alltså så himla roligt att de liksom, jag ska göra en favorithög från klinik och så en ny hög, också en som jag kanske inte tycker om så mycket. Vi kan hoppas att den högen inte blir så himla stor. Jag kan ju säga direkt att jag gillar nog den här kalendern bättre, för det är inte jättestor skillnad i pris. Om jag tittade rätt, den här kostade 1300 kronor tror jag. Och precis som jag har sagt på de andra kalendervideorna, att om ni handlar kalendrar ifrån Kix eller Åhléns och så försök att vänta in 20% rabatten
man brukar få en sån här på personliga erbjudanden, 20% på valfri vara och så. Och då brukar det funka på kalendrarna. Sedan har vi Moisture Surge Overnight Mask. Och det här är alltså den återfuktande masken i en ganska schysst storlek. Du kan alltså ha den på kvällarna, precis som din nattkräm eller etc. Men det ger jättemycket fukt, jättemycket så. Moisture Surge-serien är som sagt min favoritserie hos Clinique. Jag tycker att den är jättebra, jättetrevlig. Den är liksom inte tung och fet så mycket, utan den är mer återfuktande och väldigt glow, lystergivande. Men ingen olja direkt, om ni förstår vad jag menar. Och gud, vad var du för lucka? 5 eller? Mm. Lucka nummer 6. Älskade formatet på den här kalendern, mycket bättre. Mycket mer vuxen och sofistikerad. Sen har vi deras Foaming Sonic Facial Soap. Vad är det för skillnad på deras Sonic? Jag har testat deras vanliga Foaming Soap. Men jag undrar vad Sonic Facial Soap är för skillnad. Ganska schysst storlek även här, 30 ml. Det är inte en full storlek, men en generös storlek, absolut. De är trevliga, väldigt väldigt, nu vet inte jag om det är någon skillnad på den vanliga Foaming Facial Soapen eller Sonic. Det är väl någon typ av skillnad antar jag. Men luddrar väldigt mycket, lämnar huden otroligt ren. Passar perfekt ihop med det där cleansingbalmet. So I like that. It's really nice. Lucka nummer 6. Här har vi någonting huge. Låt oss se vad det är. Vi har deras Dramatically Different Moisturizing Lotion Plus. Och det här är då den här gula. Åh, vilken fin flaska. Och älskar när mindre storlekar är, ser ut som originalet liksom. Att det bara är en miniatyr. Det här är ändå 50 ml, så det här är en enorm förpackning. Jag tror att man kan köpa den här också. 50 ml är ju marknadsstandarden för en dagkräm. Men det här är deras lotion återfuktning. Så den är bra för torr till torr kombination. Och kan faktiskt vara bra för de flesta hudtyperna nu så här på hösten och vintern i Sverige. För att vi har ju otroliga väderomslag här, så man behöver ofta som oljig i Sverige även också då lite fett liksom. Alla behöver fukt och alla behöver smörja in, men just när man är oljig behöver man inte alltid så mycket fett, men så här års kan man vara det. Och Dramatically Different är otroligt otroligt återfuktande. Så det beror på helt hur man vill ha. Den är också lite flötig för att den har det här fettet i den liksom. Superkul med en så pass bra storlek också, hörni. Jag har jättestor skillnad på storlekarna på de här kalendrarna, men det måste vara. Jag ska söka här under tiden som vi pratar, men det måste vara ganska stor skillnad. Nu, jag sitter och söker samtidigt på priserna. För att det är stor skillnad på den här. Den här kostar 1395, köpte jag den för. Förresten. Jag beställde min från Lyko, jag länkar här nere. Men jag vill veta, när man söker på Clinique adventskalender, då är det den här kalendern man får fram. Och jag vet inte vart. Jag vet inte varför de har två och jag bara fick den ena. Alltså det kan ju vara för att PR-byrån inte hade eller inte visste någonting om den här. Men här finns den andra som jag öppnade. Den kostar likadant, 13,95 på Bangerhead nu till exempel. Jag vet inte faktiskt vad. Vad, alltså det. Ja, ni får titta på båda videon och avgöra själva helt enkelt. Men jag hade köpt den här. Och den här är jättebra. Den här kan hamna långt upp på listan. Sedan har vi serumet i Moisture Surge-serien. Och det här är då en, det här är också en ganska stor storlek. Storleken är mycket större på den här. Det här är 15 ml i alla fall, Moisture Surge-koncentratet. Och det tillhör då samma som vi har pratat om tidigare. Vi har pratat om masken, vi har pratat om krämen. Where are you? Super super trevlig serie. Mycket fukt, mycket lyster. I love that for us. Nu har min värktablett börjat gå ur, känner jag, i tanden, för nu har jag ont i min mun. I lucka nummer 9, som ni undrar, energi, ni vet. Så har vi fått en liquid eyelining pen i Pretty Easy. Vi har alltså fått en full size liquid eyeliner. Jag tror inte att jag har testat den här. Men alltså, wow, den här är jättebra. Jag tycker absolut, om ni är sugna på Clinique, att ni ska ha den här kalendern. Alltså för 13,95, det är vad många kalendrar har kostat i år. Den här är redan bättre än många andra. Kul med en full size eyeliner penna. Kul, kul, kul. 10. Där har vi en high impact mascara. Vi har pratat om den 1000 gånger, för det här är en sån här kalender som brukar dyka upp, för det är nog antagligen Clinics bästsäljare. Men det är en otroligt trevlig mascara som är, den är ganska basic och det är inte någonting dåligt, den kommer i svart. Den säljs också i brunt och blått tror jag i butik, men
Det här är en ganska basic mascara, den gör lite utav allt. Den separerar, den ger längd, den ger volym, den är jättetrevlig. Det är liksom inget så här wow, boom, wow. Men den sitter bra och den har ett fint resultat. Och det är en halvstorlek. Och det gillar jag. I lucka nummer 11. Jag gillar allting med den här kalendern mycket bättre. Så har vi fått deras Super Balm Lip Treatment. Och I love me some lip treatments. Det här är också en fullstorlek, tror jag. Det ser i alla fall ut som en fullstorlek. Superroligt, jag älskar läppbalsam. Jag har ju själv mycket problem med mina läppar för att jag har eksem där och så. Jag vet inte om jag har testat just den här lip treatmenten ifrån klinik tidigare. Kanske. Men jag kan inte säga någonting, men den fullsas i alla fall. Och det gillar vi. Nu ska vi se. 12. Vad är här uppe? Det är bra. Vi har mascara, eller smink av något slag. Vi har fått Quick Liner for Eyes. Och den här är också i Black Brown. Åh, det här är också en fullstorlek. Och det är då deras gel-kajalpennor. Som man då kan sudda. Jättekul. Alltså, det är väldigt inne med en sotad liner och sånt. Det kan man absolut göra med sån här. Och den här är full size. Hur den andra kalendern kunde få släppas när den här fanns, det undrar jag. I lucka nummer 13 så har vi en cream. Och där har vi, oj! Det här är deras Custom Repair-serie, Clinique Smart. Och den här har också lite solskydd i sig. Och det är då de här. Det här är, om inte jag missminner mig nu då, mer för anti-aging, torr hud etc. Det här var väldigt bra storlek. De här brukar komma i bebisstorlekar. Det här måste också vara 15 ml, ja. Dry Combination står det på den här. Och som sagt, det är deras mer anti-age-serie. Jättekul, alltså så bra storlekar i den här. Perfekt verkligen, jag är väldigt imponerad. 14, det är liksom ingen storlek som känns tvekmacka liksom. Anti-blemish clearing gel har vi också fått. Det här är som en spotbehandling. Den ser ut så här. Det här är som en spotbehandling som du lägger helt enkelt för på orenheter eller på finnar. Och den här kommer ju räcka in för alltid. Daily treatment gel proven to give you clearer skin. Så du ska bara applicera varje dag på orenheter eller finnar tills de är borta. Och glöm inte bort att man låter den här sjunka in och sen smörjer du ansiktet så som vanligt så att du inte torkar ut huden. För då kommer finnarna av det att, eller då kan finnarna av det bli mycket värre. Om man torkar ut dem för mycket. Då finns det mycket för bakterierna att gro i och mycket för orenheterna att växa i. Superroligt, mycket bättre. Vad ska man säga, variationen i den här. Sedan har vi, oj, också en jättebra storlek, 50 ml så fullstorlek även där. Vi har Dramatically Different Hydrating Jelly. Så den här som vi pratade om innan, lotionen, den fyrkantiga lotionen, moisturizern. Där har du deras kompis som är gelformat och den här är också i fullstorlek. Perfekt om man är oljig eller kombinerad och bara behöver fukten liksom och smörja dig med. Väldigt snäll, väldigt populär. Jättepopulär ihop med de här olika Clinically Smart serumen liksom. I like that for us. I really do like that for us. I lucka nummer 16. Gud, den här kalendern. Oj oj, nu slängde jag sakerna från förra kalendern som jag öppnade på golvet som jag skulle spara. Men den här kalendern, jag öppnade precis innan den här, den har ni säkert sett på kanalen, annars kan ni gå och titta. Öppnade precis MAC Cosmetics och jag sa i den kalendern att den här kalendern är den bästa hittills på från ett märke liksom. Alltså där det inte är massa olika märken och så. Men jag vet inte, Clinique kanske vinner det här. Och sen har vi fått Moisture Surge Intense. Och det är också asnice. Moisture Surgeon är som sagt gelig, intensen är lite fetare och ger ett lite mer fukt, mer fett till ansiktet. Och det här är 15 ml. Låt mig bara säga att ni kommer vara så jävla återfuktade efter den här videon. Vi har fått alla deras moisturizers, vilket är helt fantastiskt, för de är typ det bästa Clinique har i sitt sortiment. Alltså jag tycker moisturizers gör dem riktigt bra, om jag får säga så själv. Sedan har vi Dramatically Different Gel, Moisturizing Gel. Three step daily care. Okej, nu ska vi se. Den här ser ut så här. Ah, nej. Okej, det här är den oljefria varianten. Nu är jag med.
Okej, okay. Så Dramatically Moisturizing Lotion för torr hud. Sen har du den här som vi pratade om precis. Och sen har du då den här exakt i en annan gel. Så den här är också då för en mer fet hudtyp. Combination Oily to Oily. Okej, okay, nu är jag med. Jävla så, jädrans, 18 är vi på nu. Jädrans så återfuktande vi ska vara. Den här är också tung. Jag är chockad varje gång att de är så stora. Åh, oh, vi har fått Moisture Surge Spray. Den här är jättehärlig. Superåterfuktande, väldigt, väldigt lystergivande. Och fantastiskt. Det här är typ också en av mina favoriter i Moisture Surge-serien. Så använt, så älskade. Jag har en fullstorlek i skåpet bakom mig. Eller vid sidan om mig. Absolutely amazeballs. 19. Vi har något mer stort. Åh! Oh! Att den här har de släppt relativt nyligen. Det här är då deras Dramatically Different Moisturizing BB Gel. Och det här är då samma som den här, men den ska ha lite färg i sig. Om ni ser så är den lite grå eller lite vit i förpackningen. Och det är för att den sen anpassar sig efter huden, har jag förstått det som. Och jag har tänkt att jag skulle testa den här, men det har liksom inte blivit av någon gång. Men det här är mer av en kosmetisk produkt, och den här är liksom i fucking 50 ml. Förstår ni hur stor? Förstår ni ändå? Clinique är ett ganska dyrt märke. Det här måste vara det mest prisvärda märkeskalendern. Hittills, hade den här kostat 2000, det hade inte varit någon snack om saken. Jag hade tyckt att det här var bra ändå. Så imponerade jag över den här jäveln. Den där ska jag 100% spara BB gel, för den har stått och hållit i. Och bara, den här är något stort. Den har stått och hållit i och tänkt att den här måste jag testa någon gång. Sen har vi fått deras, nej men gud, vi har fått en fullstorlek till. Det här är All About Clean, deras charcoal mask och scrub. Det är så du kan låta den lägga kvar på ansiktet, och sen kan man massera bort den för att skrubba. Och det är en anti-pollution, djuprengörande, exfolierande ansiktsmask. Fredrik kommer älska den här. Han älskar allt sånt här. Skrubbigt, hårt, rivigt, det är hans grej. Really nice. Alltså gud! 4 luckor kvar, jag vet inte hur den här kan bli bättre. Vi har ett läppstift, eller? Jag tror det. Clinique! Vi har Clinique Pop Lip Color i Berry Pop, i fullstorlek. Asså, lägg av, vilken fin färg. Jag har några såna här i små storlek, men inte den här stora storleken. I'm gonna keep that. Alltså jag är chock. Det här är en så bra kalender. Alltså vansinnigt bra. Det är något mer stort här i. Det slutar ju aldrig. Det här är Clinique's exfoliating scrub för kroppen. Eller? Nej. Det står att det är för ansiktet, för oilier skins, exfoliating scrub. Har inte testat, jag trodde att det var till kroppen. Men det här är också en fullstorlek på jävla 100 ml. Det här är den sjukaste kalendern jag öppnat. Den här borde ni absolut köpa. Jag brukar inte vara den som är den, men om ni gillar Clinique och om ni kommit så här långt så gör ni nog det. Den här borde ni fan med köpa. Den här kommer sälja slut direkt. Jag är jätteglad att jag köpte den här, jag vet bara jättemycket saker. Sen har vi någonting mer i sminkväg, och det är Quick Liner for Lips. Hoppas att den här matchar läppstiftet. Det här är Quick Liner for Lips i färgen där. Crushed Berry. Oh ja, den här kan verkligen funka. Gud, en till fullstorlek också. Allt smink i fullstorlek och allt annat är så bra storlek. Låt oss se vad 24 har att bjuda på. Nej. Vi har en fullstorlek på deras handkräm, hand- och cuticle cream. Den här är också jättebra. Det är en av mina favoritkroppsprodukter från Clinique faktiskt. Men alltså det här är den sjukaste. Förstår ni hur många fullstorlekar? Jag vet inte riktigt vad vi ska klassa som fullstorlekar, men det här får vi nog klassa som det. Och de här, och den här, och den här. Alla de här minst är fullstorlekar från Clinique. Minst. Sen har vi liksom allting i såna här storlekar, 15 ml. Det här är så mycket värde för pengarna. Det här är helt vansinnigt. Hur kan den andra kalendern kosta lika mycket? Den andra kalendern tyckte jag var bra, men det här är ju helt vansinnigt. Vansinnigt säger jag. Den här borde ni köpa om ni är sugna på Clinique. Punkt slut. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i nästa.